De ber till Gud när hissen ska fungera. Skicka ut dem här. Hit-knappen är lite sånt. Tycker du? Jag älskar mig. Det är Kone som har nu. Härligt. Jag har inga fotos heller. Det är fan lam på er. Ja, det är de slarviga med. K50610 Enebytorg. Kyrkan. Det är... have no innerdoors. Det är färdigt tycker jag. Ja. Tycker jag säga. Sen då. Jag ska testa dess enkla minne. Och nu drar den upp så här lite grann. Och så trycker jag upp. Jag tycker att